sitter och drömmer om sommaren. De ska inte knäcka mig för jag vill leva. En gåva och välsignelse det är. I met Eva in Nashville. Hon är helt unik i Sverige. Och Sverige gick som tåget. Ja, det svänger härligt. Skriva alla de här låtarna hemma vid. Ny stil i stan och inte en kopp li- rock and roll och svett. Jag är lyckos och bara lyckos. Eva, en lyckost. Biopremiär 17 mars.